Idag ska vi titta på saker som inte borde säljas på Tradera. Nej, nej, nej. Absolut inte. Absolut. Lilla suget. Jag vill. Det är någon residue här. Ska det vara så? Är det rätt? Är de här färgskiftningarna här rätt? Eller är det något jävla snusk som är i lilla suget så att säga? Ja, det är ju då en... det är en mjölkkanna som då ser... Ska det se ut som en boob? Är det det som är liksom... Är det det som är tanken? Jag vet inte om det... Alltså, till viss del, I guess. Eller... Har den blivit solblekt? Alltså jag vet inte. Inte för att vara så, men jag har ändå sett en och annan boob i mina dagar. Och ingen boob har sett ut sådär. Väldigt blek och trasig och här. Ja, litet hål där då för att mjölken ska kunna komma. Det känns som att hur läcker den inte? Man kan inte fylla den så mycket, den lilla kannan. För då, det kommer ju ut, tänker jag. Ja, 70 spänn i alla fall. Plus 50 spänn i frakt då. Noll bud, det är ingen som är intresserad. Men du har 7 minuter på dig. Gammal fin tillbringare i bröstmodell. Med hål i bröstvårtan. Till kaffet eller teet. Lilla suget. Jag passar på den. Nej du. Nej du. Utropstid 109 spänn. Nej, den ska, man ska inte ha, den ska man inte ha. När ska jag ha den på mig? När ska jag ha de riktigt små kassongerna på mig? Det vill jag, nej. Ja, det är väldigt exposing så att säga. Det lämnar ju inte mycket åt fantasin om jag säger så. Jag kommer kanske bara blurra detta lite så att jag inte blir demonetized. Men det är ju, ser ju könet rätt tydligt, skulle jag ändå vilja. Det här känns som en sån här grej. Vem är det som ska köpa det här? Två fenomatiska labbstationer från Festo. 4 labbhortsar, 80 ventiler. 19 000 kronor. Aktionen går ut om 2 dagar. Inga bud på den heller. Det är ingen som är intresserad av att köpa whatever the fuck this is. Vem behöver labbstationer hemma i sitt hem? Det undrar jag. Man ska inte ha en labbstation hemma i garaget. Nej, nej, nej. Det ger mig riktiga jävla Unibomber vibes. Vad är det här för någonting? Ja, man har sån rattar man kan man göra. Jag vet inte vad det här är för någonting. Jag vet inte vad det är. Jag är inte helt säker på vad jag tittar på just nu. Mycket hål, mycket saker generellt. Alltså för valuta på pengarna, I guess. Jag menar 19 000, det vill man ha mycket saker. Det får man här, man får en jävla massa saker. Ingen aning vad någonting är, det är gulnat är det. Ja, det är högst, jag vet inte, högst oklart. Om du letar efter en labbstation. Here you go. Vill du inte ha labbstation, då kanske du hellre vill ha en bastu. Japp, du hörde rätt. Du kan gå in på Tradera och köpa en hel bastu då. Här är den. Det är en screenprint från en hemsida, det ser jag. För att här har det kapats något. Och här är det man trycker liksom vidare på. Så det är oklart hur bastun ser ut idag. Det är oklart om bastun ens existerar. Om du får en bastu, om du betalar de här 15 550 kronorna. Otroligt specifikt pris. Köp nu 15 550. Japp, billig frakt då. 75 spänn. Ja, den kan man sitta i den. Det är den buren. Men jag undrar ju så här, har någon använt den här? Eller är det ny? Eller vad är det? IR Bastu från Luxway GBG. Infrabastu Ember, 3 personer. Ja, du... Lisa, det säger inte mig jättemycket faktiskt. Lisa, har du använt denna? Alltså, har den varit monterad i ditt hem? Eller är det liksom, har du någon form av butik som säljer den här? Om du säljer den här typen av saker liksom professionellt, känns lite B att du tar screenprints från någon annans hemsida då. Jag måste ändå erkänna dig. Du kunde väl tagit en bild på den monterad så att jag ser vad fan det är jag köper. Men, ja, men om du vill ha en sån här infravärmobastu. Jag gör jobbet åt dig. Jag letar. Lisa säljer även jackor av olika slag. Kan säga här, titta vad hon säljer. Förlåt Lisa, jag är inte meningen att skratta åt det, men du säljer ju då. Ja, det är då 4 jackor varav 2 av dem bara heter jacka. Det är exakt samma bild men de har olika pris. Och de är upplagda 1 minut efter varandra, så det är lite förvirrande. Och sen så är en cape i päls då. Och sen så grundningslakan, det vet jag inte vad det är för någonting. 1210 kronor. Ja, men det är något. Uff, nej men Lisa, du kan inte, din tå. Lisa. Din tå är med i bilden, Lisa. Vad i hela helvete är detta för något? Okej, okay. Sen kommer den här bilden. Ja, vänta, jag är inte... Nu är jag inte... Lisa, jag är inte helt med dig nu, du. Jag är inte... Har den här bilden hit? Eller var den bara med i liksom din... camera roll på mobilen och råkade följa med? För att, eller sitter ju något fjästa här? Jag vet inte om det har till... whatever this is. Jag är lite... Jag vet inte. Och sen säljer hon ju bastun då. Det är väldigt högt och lågt får man ju säga på Lisas annonser här. Men ja. Sytråd coats med ställ. 8500 kronor. Det känns som jävligt mycket pengar för lite
lite sådana här spolar med snöre, eller? Jag vet inte hur många snörspolar får man. Ska jag räkna dem? Orkar jag göra det? Okej, jag räknar dem, vänta. Vänta, jag behöver inte räkna dem. Jag är dum i huvudet, det står jag här. 300 stycken rullar. Ja, det är rätt mycket rullar. 600 stycken rullar. Polyester tror du. Jävlar, ja, du får jävligt mycket rullar. Vadå, det är ju 9, det är ju 1040 rullar då. Vad kostar liksom en rulle tråd? Vänta, jag ska googla, vänta. Okej, så en rulle vit bomullstråd här kostar 28 spänn då. 8500 kronor delat på 1040 rullar då är lika med vad? Okej, du betalar alltså 8 spänn per rulle istället för 28 spänn per rulle. Så att egentligen skulle alltså kosta 29000 kronor. Okej, ett kåp med andra ord. Ett freaking kåp. En tredjedel av priset. Och du får ett fucking ställ på köpet. Shit. Titta, det finns någonting för alla här. Fast den här ska ingen köpa. Det här vi ska titta på nu, det ska ingen köpa. DJ Hero 2. Endast spelet. Extremt sällsynt. Är det det? DJ Hero 2. Är det extremt sällsynt? Helt nytt till Xbox 360. 1 miljon kronor vill de ha för dig. Ja. 1 miljon. Jag får inte ens den. Wicka wicka wicken till. Alltså jag får inte skivspelare. Det var bara spelet stod det. Endast spelet. 1 miljon kronor. Mer mixande och denna gång med mer fokus på elektronisk musik än hiphop. Du kan även ta med en tredje person som kan sjunga, beatboxa eller rappa till mixarna. Nice. Men det här är också oklart, för sen kommer det ju massa information och sen så bara, vårt ordinarie pris 549 kronor. Och med ett ordinarie pris är 549 kronor. Varför tar ni 1 miljon? Vi brukar ta 550 spel, men bara för dig 1 miljon kronor. Va? Jag säger den här, DJ Hero 2, Xbox 360, 79 spänn. Jag vet inte, någonting säger mig att detta är en scam. Det är något av en scam. Jag betalar också 1 miljon kronor för det här spelet, men jag måste fortfarande betala 29 kronor på Snord frakt. Man kan ju tycka att de borde bjuda på det om jag lägger 1 miljon kronor på det här spelet som egentligen är värt 79, men... Rätt ska vara rätt ändå. 72 set, vinylfigurer, pipljud, ogiftiga i presentförpackning, värde 1000, utropspris 2422 kronor. Jag är ledsen. Men hur är folk så fucking dumma? Alltså det är du som har lagt upp det här. Du kan ju inte skriva att den är värd 1000 spänn och sen så vill du ha 2422, vilket också är väldigt specifikt. Varför 22 och varför inte bara 2400? Och varför vill du ha 1422 kronor mer än vad de är värda? Det känns som att varför skulle jag köpa dig? Alltså här står det dock värde 7000. Nu får du bestämma dig. Är det värd 1000 kronor eller 7000 kronor? De här är ju inte värda 7000 kronor. Kom inte här. De här är inte värda 7000 kronor. Vänta nu. Vänta, stopp. I så fall skulle varje pipdjur vara värt 97 spänn. Den här människan menar alltså på riktigt att det här är värt 97 kronor. En sån. Sliten är den också. Alltså, jag köper att de skulle vara värda typ 1000 spänn max. För i så fall är varje värd 14 spänn. Det känns ändå rimligt för liksom begagnade pipdjur. Kommer ni ihåg pipen från Bullybumpa? Det är ju basically det den här personen säljer. 72 stycken sådana. Gamla typ hundleksaker. För att utifrån priset de har satt nu så vill de alltså ha 33,638889 kronor per pipleksak. Vilket är ett väldigt specifikt pris. Endast avhämtning också. Du kan inte skicka det. Du säger köp nu 3575 kronor. Vad är detta? Här är då recensioner. Fina skojiga pipdjur. Jävla massa plus. Tack så mycket, de är jättesöta. Supernöjd. Nej, vet du vad? Ingen ska åka till Södertälje. Åka hem till dig och hämta de här jävla 72 fucking pipleksakerna för 3000 spänn. Det ska inte hända. Noll bud och jag hoppas att det får bli så. Ja, när vi är nu inne på leksaksspåret. 20 stycken mjukisdjur, kanin, tivoli typ. Cirka 50 cm, butikspris och återigen 7000 spänn. Det, nej du. 20 sådana är inte värda 7000 spänn. Du kan inte lura mig att den där saken gånger 20 skulle vara värt 7000 spänn. Vänta, vad kostar varje då? 7000 kronor delat på 20 är ju då 350 spänn. De menar alltså på fullaste fucking allvar att den saken skulle vara värt 350 kronor. Fuck off. Alltså, nu bara 2116. 20 stycken mjukisdjur, gosedjur, kramdjur, kanin,
50 cm, mjuk och skön. Typ de man hittar på Tivoli. Ja, för de är ju så jävla hög kvalitet de. Fan, man älskar sådana man vinner på Tivoli. Det går rakt i sopen. Det är sådana, du vet, vinst varje gång man drar en sån här snöre och man bara, åh, kolla, jag vann skit. Nu slipper du lösa allt för många lotter. Passa på. Butikspris, rekommendation 7000 kronor. Endast avhämtning igen. Det är ju några obehagliga människor som sitter med de här jävla mjukisdjuren. Får jag säga den andra bilden? Vad är de här bilderna? Kolla på de här bilderna. Det ser ut som att de här mjukisdjuren är kidnappade. Alltså vad är det för fel på folk? Ja, jag backar inte det här beteendet. Jag vill inte ha den. Jag vill inte ha någon av de här. Vad säljer de här människan mer? Bara crap. 750 stycken knappcellsbatterier. Ja, för det behöver man. Jag behöver 750 stycken sådana här. Alltså. Nej, jag är ledsen, men det är ju fel på folk alltså. Åh nej, vad synd. Vad synd att jag inte är en bad girl. Alltså, jag kunde köpa den här ju. Bad girls club. Lånbok med kedja och dödskalle. Åh, herrejävlar. Har vi dieseldrivet motorvagnståg. Det är alltså ett litet sånt här modelljärnvägståg. 12 500 spänn. Jag fattar att det finns samlare och så här, men alltså 12 000 kronor. Den var dieseldrivet. I och för sig, så det är ju... Den går ju inte bara på sån här ström, utan det är ju det är real deal. Den är osar nu satan när den kör. Ja, den är ju jättefin. Så det var bra skick och sådär. Men 12 500 spänn. Jag är ingen intresserad. Fan, tiden hann inte gå ut på denna aktion är avslutad, men... Åh, herregud. Oj, ja? Det där kan vara du, om du vill. LED watch repair magnifier. Okej, så är det man ska alltså sitta med små grejer. Ja visst, varför inte? Min första tanke var att man skulle utföra någon form av operation på någon. Det känns som när man kommer in till gynekologkliniken och läkaren tar på sådana där saker. Då vet man att man är illa ute, så att säga. Oj, vad är det här? Sexy sax. Nightclub date. Silver sax. Rose de amour. Twilight dance. Vad gör hon? Ja, det är en trappa. Okej, det är en trappa. Det är ett ljus, det är en trappa. Där är något snöre. Det här vet jag inte riktigt vad det är för pynt, I guess. Och hon, fan vad hon älskar det. Sexy sax. The silver sax. Nightclub date. Oh, vad gott det är. Det är, jag undrar hur de tunesen låter. Det är Oscar Volk Orchestra. Sexy sax. Vänta, låt mig bara. Shit, jag kan inte fortsätta lyssna för det är too sexy för mig alltså. Sexy sax. Nej du. Nej. Så jag är ledsen. Jag kan inte spela. Det är för vulgärt. Det är för vulgärt. Jag kan inte spela det här på min YouTube-kanal. Det går inte. Nightclub date. Sexy sax. Silver sax. Abort mission. Tack så mycket för att titta. Jag tyckte videon var rolig. Nu kan man, om man skulle vilja, bli medlem på kanalen. 29 spänn i månaden så får du massa extra videos. Bland annat tänkte jag att vi skulle titta på vad som finns på den här sista minuten fliken. Kanske hitta någonting jag vill köpa, vad fan vet jag. Den videon finns länkad i beskrivningen för er som är medlemmar. Tack så hemskt mycket till er som supportar mig. Det är absolut inget måste, men för er som vill ha det där lilla extra så finns möjligheten där. Ni får träna varandra så ses när vi ses. Hej!